Martin, vad säger du om gårdagen? Ja, igår blev det fan bra. Det var bra. Det var bra drag, bra tryck. Lite spyor här och där, men det gick bra. Bra. Axel, vad säger du då? Ja, är det din kommentar? Nej, men det var bra. Ja, tyckte din kudde också det? Det var en bra kväll igår. Den här sidan var kul. Ja, den sidan kunde jag tycka att det var bra. Ja, men det är lugnt, jag och Max är skillnad i det här. Eller hur? Du mår skitbra. Nej. Inte? Ja, lite dålig glad här idag. Kom igen nu. Jag ska åka skidor eller? Det är sant. Jag ska ut och skida nu med någon jävla grupp om en halvtimme. 20 minuter. Men det är kul. Ja. Ja, vi är på väg. På väg ut nu i alla fall. Vi har käkat frukost och gått upp. Ganska seg morgon för vissa, men jag mår bra. Maxim och sådär. Vi har i alla fall gått upp, käkat frukost och på väg ut nu. Vi ska åka med någon guidad grupp eller någonting. Och det är nice. Do you see the UCK man? On the flat? You look him every time. This is my boss. Okay. So. Respect the rule. No. You look him every time, okay? Ah, you want to go? Ah, take a video. Can I do it? Det går ju inte att hoppa. Det är sjukt att jag har sett. Hej, hej. Hej. Jag är jävla franska jävla skitlärare. Viktig konung. Marcus tappade skidan precis. Lite för svårt för honom. Men det är jävligt nice väder. Jag ser berget här. Jävligt fint. Så att vi ska åka med den här grabben ett tag till. Jag vet inte riktigt hur länge, men det är nice. Han lär oss jävla sjuka grejer. Men det är nice, så att vi ska nog fortsätta åka nu. Nu ska vi se om han tar vägen. Ja, han drar. Då måste hänga på. Ja, vi är på väg liften upp nu. Vad säger vi? Bra walk. Kylian, håller en bra nivå. Kylian, stabil. Jävligt bra nivå. Han skrik. Han sitter där bak. Ja. Han skrik. Det är en bra. Ja, någon hade... Ja. Use your fucking arms! Ja, vi är i alla fall på väg upp nu och ska väl... Nej, det är så här. Jag vet fan vart vi ska nu. Det här alltså, vi, man lär ju vill åka där alltså. Det är alla fint. Den här, ja. Men det är ju hård snö. Det är dagi. Hoppas att jag puckar fint. Ja, jävla fint väder här idag i alla fall. Om hela backen skulle vara så där bred alltså. Det är...
när vi har kommit tillbaka efter skidskolan. Och vi ska käka lunch. Och vi har lite bråttom för att vi ska vara på afterski sen. Men de kommer lägga efter klockan 2, så vi måste vara innan klockan 2. Ja, så vi... Det var fan jävligt bra. Alltså han var skitskön, våra lärare. Eller hur? Ja, han var jävligt, jag var jävligt bra. Jävligt ja. Duktig. Så att... så nu ska vi typ bara gå och käka. Du är ingen bränna, du är ingen bränna. Hur ser planen ut nu? Vi ska käka. Så ska vi duscha. Viktigt att Max inte ska duscha håret. Ja, i alla fall. Vi ska duscha. Vi ska göra redo. Sen ska vi ta bussen till grann. Början på byn kan man säga. Och så ska vi ta gondolen upp på berget. Till, mot Folien. Och sen ska vi gå lite uppför. Och så kommer vi in på Folien. Är vi där innan 2 så kommer in, vi är inte dåliga. Och du jävlar, ska vi springa hela stan. Ska vi filma det här? Känner ni hur mycket man får lock? Ja. Nej. Har du inte jag? Nej. Vi får gå upp nu. Jag tycker att nej. Jävla folie. Afterskin. Sen vi kommer in, hoppas det. Ja, men det kommer vi. Vi tar en gondol upp. Vi har pjuks på oss. Så vi kan ta oss hem lättare sen. Nej, då går vi bara upp och sen knatar vi ner till. Vi knatar vi bara runt sig. Kommer vi till. Ja, vi har kommit till La Folie nu. Där har vi La Folie. Och det är någon musikal här med lite musik. Jag får det lite dricka. Vi sitter här och solar bara och chillar. Vi får se vad dagen för oss. Va? Lite taggad du. Nej, vad? Det är helt sjukt. Vi ska gå och handla här med. Va? Fan, skulle jag vilja vara med på det? Typ. Fast, ja. Men du kommer vilja vara med. Jag går inte manuellt. Ja. Vi ska bara gå. Jag sa att det inte blev någon med Folie, men vi... Ja, vi drog typ bara. Och sen direkt när han kom till däckat så... Eller vi tog typ 2 timmar nu. Ska innan du rullar här. Det blir väl en bakgrund så då handlar det om 15 minuter för mat. Ska se andra med fram. Fransmän, det går lock och hänt. Marcus, älskling, Marcus. Han sover. Jag sover.
Nej. Vi går och handlar. Jag måste jojna här, känner jag. Åh, man lär sig riktigt guldklimpar här. Plaka svan. På käpplen. Vilken jävla kostym. Åh, klassiker. Hallå. Nu är vi på imorgon. Jag tycker vi ska ut, helt klart. Ja, nu ska jag försöka middag. Jag kommer tillbaka från affären. Så nu är det dags för käk. Mm. Käk. Just nu så spelar vi lite pingis och sånt och bara chilla här på till camp. Men så att vi ska spela lite sen så ska vi väl. Ja, det är någon legist som har pissat ner på den fucking toalett. Ser du, när man ser inte, men det är fucking piss på hela ringen. Någon riktig äcklig jävel. För den här fucking dörren är upplåst. Så den som helst kan bara gå in och bara pissa sönder. Men de har fan använt jordgubbssprayen, för det luktar fan gott där inne. Nice. Vad fan heter alla vloggar med en som går ut och går för? Hur många ljusen videor ska du göra? Ja, nu är vi på väg ut till Dix. Dags för vlogging. Vi är på väg till nattklubb. Se om vi kommer in. Det är vlogg. Vi har förkögat lite hemma. Så nu är det dags. Nu ska vi ut. Vi är typ en tredjedel av gänget. En hälften av oss. Men vissa är lite tråkigare än andra här. Och vi sover. Lite. Vadå fuck off? Ni är med. Ni är ju inte tråkiga. Vi ska se om vi kommer in på Dix, annars så drar vi till Koko. Alternativt en annan klubb. Så att vi hörs med lite uppdatering sen. Jalla då! Jag menar, alltså på Folie köpte jag en sån här för 80 spänn. 8 euro? Ja, köpte den för 10 euro. Ja, men det var något speciellt. Moa köpte fan vin för typ, eller vin sen, knappt en deciliter vin för 100 spänn också. Varför vin? Vin är så fucking vin. Ja, men hon fucking gillar inte bärs. Ja, men vin är fan värre. Mhm. I alla fall rödvin. Men fuck. Varför har de sällan fan för? Fuck is my name. Åh, tagga. Jag tror att du får uppsagen på. Va? Suga på en fucking glasflaska. Va? Nej. Jävlar, kolla. Det är fan jävla bra glöd där inne alltså. Sheesh. Det är star. Let's get this par. Oh, där är baren. Alltså, där är vi Dix. Där är vi Dix. Kom, vi Dix. Ja, kom, vi Dix. Vi Dix. Jag älskar Dix. Hallå, Dix boys. Är inte det här Dix? Ja, inte det här Dix? Nej, det var inte Dix. Vart kör du Dix? 22:30 öppnar Dix. Va? Vart såg du Dix? Vad är det du menar? Ja. Oh shit, Porsche. Ska vi bara lick competition och sno en bil där eller? De har fan såhär dyra affärer här. Är man Porsche? Moncler? Rolex, Porsche, Moncler. Moncler fan sponsrar ju hela jävla skidsystemet. Skidlärarna går ju runt med Moncler skidjacke. Sjuk jävla drupp. Helvete vad Kalle blir om fingrarna. Du lär dig allt här på isländska. Ja, dra lite på isländska då. Om jag snackar isländska då kommer han bara fuck, jävla invandrare. Och ska man släppa in oss? Det är jävligt sant. Jag kommer inte orka snacka med oss. Jo, det är fan sant. Men ni kan ju bara. Och han kommer bara shit. De fan också isländskar. Men han har alltså han lär ju känna igen mig. Han har släppt in mig förut så att han lär ju känna igen mig. Han kommer ju veta, den här grabben han kan det. Han vet. Nej, han är bred, han är svart och han är fucking stor alltså. Han kommer nita dig om du säger något fel. Det går åt fel. Va? Mitt finger, det fryser. Oh, det är fint här, oh kolla berget. Ja, vi får se vart vi kommer in, vi ska leta vidare.
Det är jävla massa folk ute, men folk är bara står typ lallar. Jag vet inte fan vart vi ska. Ska vi testa snoppa nu eller? Ja, vi ska fan in på Dix nu, antar jag. Men den här showen sa att typ folk inte kommer in. Jag vet inte fan varför, för de ska öppna nu. Men natten är ung, så vi ser vart vi hamnar. Vi kommer inte in någonstans. Alla säger att man inte ska dra in. Dix öppnar klockan halv. Vi kommer in, men ingen vill in. Nej. Så att nu är det inte så här. Nu är massa folk här. Jag vet inte vart vi ska. Vad ska vi? Nej. Vi hänger på alla andra. Ja, ja, men jag började filma nu. Vi ska mot Kokoriko nu. Efter mycket kommer män. Vi har varit på många klubbar. Här och där, fram och tillbaka. Har ni två? Vi har fått med oss halva jävla stan här. Det här är tagning mot Kokoriko. Vad säger vi? Vad säger vi till vloggen? Vloggen. Ja, oh, jävligt stelt. Nu går vi mot Kokoriko i alla fall. Vi kanske har springt över till Kokoriko igen. Nu fick vi med oss halva jävla vald i alla fall. Mot Kokoriko. Mot Kokoriko. Jag vet inte hur det ligger. Oh. Where are you going? Kokoriko Club. It's nice over there at this time. No, but we are a few people coming. We're gonna try to, you know, pump it up like. Let's get this party. Oh, nu har vi varit inne på Koko. Är det en typ halvtimme, 45 minuter? Ja, det var. Vi gjorde allt på bästa prestationen. Vi tog igång det jävligt bra. Fick jag pismaskinerna? Krävde till oss. Jävlar, är det fan. Me and my gang med pismaskinerna. Fyra pismaskiner. Sottad. Nu ska vi dra en flapper road där över. Men nu ska vi till Dix och förhoppningsvis komma in. Det vet man aldrig. Annars tar vi hem. Annars tar vi hem och sover, så blir det uppe i ottan imorgon, eller vad säger vi? Ja, kör det jävla Manchester. Ja, då blir Manchester också imorgon. Men sen hoppas vi på att vi kommer in på Dix. Annars så... Ja, då blir det sleepy hemma, eller vad säger man? Ja, vi hörs. Vi har uppdatering. Ja, vi tog oss in på Dix i alla fall. Oh, ja. Tillbaka på vägen från Dix. Det var jävligt kul att vi kom in där, för det var jävligt bra drag. Extremt jävla mycket folk dock bara. Det var jävligt trångt. Men Martin kom hit, lyckades inte komma in, så det var bara jag och Martin. Ja, en annan Martin då, och sen Maxi. Men sen träffade några polare där inne också, så det var jävligt kul att festa med dem. Men sen drog alla, så att jag var kvar lite längre. Men sen stod jag typ i garderoben i en halvtimme, för jag fick på min jacka. Det var så jävla häftiga människor där som började vråla och... Det var någon där tjej som fick en lack för att man typ sträckte sig lite för att få sin lilla jacka. För ett jävla liv, men ja, men lyckligt kom jacka till slut. Och började knata hemåt. Sen lite frusen här, så klockan är väl typ 3 nu. Jag ska upp 8 imorgon och åka skidor med Marcus och Viggo. Men jag är glad och pigg. Men det var en jävla rolig kväll i alla fall. Trots att det var lite smövigt i början när vi sprang fram och tillbaka lite dit. Över de olika ställen. Men vi kom in på Dix till slut trots att ja, de tog mitt covidpass. Och så att jag var 17. De skete helt i det, så att jag fick komma in. Så det var jävligt kul. Men så var en rolig kväll i alla fall. Men nu ska väl vi gå in här på centret. Det ser ut att vara lite folk vaknar in i alla fall. Men ja, jag skulle bara in och gå och lägga mig egentligen. Sen så ses vi imorgon. Så ja, godnatt. Simon är vaken än, kom tillbaka. Ligga på muggen. Vi hörs imorgon.